love that silence that suddenly just happened. Thank you all so much for coming to Force today, or Force as I like to pronounce it in English. I'm Matthias Goldman. I'm the CEO here. I'm soon going to leave to my colleague Andreas to chair this session. And I would like to start on a slightly different note, because I think I'm perhaps not the only one whose great hero died yesterday night. And I think it's somehow fitting that, with that in mind, that today we will discuss how to have a more open and more tolerant society, the arguments that might be needed to do that. And it also brings me to mind early on when I started discussing whether or not to start working here at Force. And I was asked by the persons responsible for finding the new CEO of Force whether or not I believed in free immigration. And I said, yes, of course I do. And I was very happy that that was one of the main criteria when they were looking for people to work here. Because obviously, free migration is not something that's going to happen overnight. It's not realistic for the next Swedish budget, or any country's budget probably. But it is a wonderful vision. And you know that visions in Sweden are often sort of above legislation, but actually used in politics. You will find that, for instance, with nollvisionen for traffic. It's a vision about having 0 dead or 0 seriously injured in traffic. And that's used as a baseline for every year's legislation and every year's work out on the roads for traffic safety. And I would love for us to have such a vision when it comes to 0 borders, because if I see it, every time I see a border, I see a failure. I struggle to find anything that's more disgusting for me than a border that lets perhaps goods in and doesn't let people in. It resonates particularly well with me because my own background is that my grandfather got himself and his father out of Buchenwald and managed to come to Sweden, managed to become workforce in Sweden and make a living here. Then they left Sweden. I was born abroad. I came as workforce migrant myself. And I am struggling when I see great friends of mine who think that maybe we should narrow down the opportunities. Maybe we should close that door a little bit more to immigrants from countries outside of Europe. And when I see people who are thinking that we should, even within Europe, be less lenient and more restrictive, I find that very hard to swallow. I was very excited way back in 2007 when Philippe was here for the first time, the very first edition of this book in English. Already back then I knew that this was wonderful ammunition, even though that's not a very peaceful word. Wonderful ammunition in the discussions needed with those who might not feel that the border is the biggest problem, but feel that immigrants are a burden to us. You proved them wrong, and I'm very excited and very proud that one of the first publications since I came here a few weeks ago is Invandrare, vi behöver dem. You need to learn to pronounce that. So it's now in Swedish, and I know it's going to be tremendously useful for all of us in the upcoming 4 elections that we got within the next 10 months. And I'm so excited about having you here, and I'm very excited about leaving the word to my dear colleague Andreas. Thank you. Thank you, Matthias. So, I'm Andreas Bergström. I'm Deputy Director here at Force, and I work a lot with our migration program. And I'm not going to say much now. Matthias has done the introduction, but I'm going to just tell you the idea of today's seminar. First, we have here Philippe Legrain, who is an author. You've been a journalist. And you are at the moment working at the Commission, but you are here as yourself and the author, Philippe Legrain. And I will also say you're a European intellectual, I would say. I really appreciate the width of your reasoning in your book. It's personal examples and also all the statistics. I think it's in a nice union. After Philippe has talked about the book, there will be time for questions, first from our panelists that will then appear later, and also questions from all of you in English. And then we'll switch to Swedish to facilitate the discussion. As when I discussed it with Philippe, he said that, well, the whole idea with translating the book is to make it more accessible to Swedes, so it figures you should do it in Swedish. So then
after that, we'll switch to Swedish and we'll have a panel here with Tobias Billström, migrationsminister, Ann-Marie Fransson, förbundsdirektör för IT- och telekomföretagarna, Tord Ingesson, utredare och migrationspolitisk expert på LO, och Tove Lifvendahl, politisk chefredaktör på Svenska Dagbladet och fram tills nyligen anställd här på Fores. And there will be time for questions from all of you to the panel as well, of course. So, this is what will happen today, and I give the floor to you, Philippe. Thank you, Andreas. Hello. Thank you all for being here. As Matthias said, it's a very sad day with Nelson Mandela's death. I think for previous generations, they can all say where they were when they heard the news that JFK died. Certainly in my case, my generation, I think we can all remember where we were when Nelson Mandela was released. So it is indeed a very sad day. At the same time, I'm delighted that my book, Immigrants, Your Country Needs Them, is being published in Swedish by Fores. And I'd like to thank everyone at Fores who helped make it possible. Tove, who was then at Fores, Karin, and Andreas, Anna, Matthias, and others. And I'd also like to thank Minister Billström and the other panelists for taking the time to be here today. Now, as was said, Immigrants Your Country Needs Them was first published a few years ago, but this is a new, updated edition, more specifically for a Swedish audience. And I think it's very timely, given the very delicate point that we're at in the immigration debate here in Sweden, and with the elections coming up next year. Now, over the past few years, I've had the good fortune to visit Sweden many times to talk about immigration. And I've always been very well received. I've grown very fond of your country. So even though I'm speaking here as a foreigner and I'm speaking in English, I'm doing so with the best of intentions. Now, migration is often talked about in purely abstract terms. It's good or bad, it does this or that. But that abstraction can obscure the fact that migration is about people. All kinds of different people who are doing a very natural thing. They're moving in search of a better life for themselves and their children. And in that respect, they're like the many people from small towns around Sweden who move to Stockholm to study, to work, to be with the person they love. Except the national border lies in the way. And suddenly their individual decisions are deemed to take on all sorts of wider connotations. They become controversial, even threatening. And sometimes we lose sight of the humanity of these people doing this very natural thing. Now, during the research for my book, I traveled around the world. I met and interviewed lots of people, and their voices are at the heart of the book. Now, as well as talking about migration in exclusively abstract terms that ignores the smaller picture of individual human beings on the move, people often look at it from a narrowly national perspective, as immigration, as movement into a country, as something that is done to us. But that obscures the bigger picture, which is that people flows are a global phenomenon. They're part and parcel of globalization. And to understand them and to appreciate their benefits, you need to take a global perspective, which is what the book does. And the big picture is that as our world becomes ever more connected through trade, through investment, through the exchange of ideas, through travel and the internet, very often with and through companies with international operations, it is increasingly important for people to be able to move freely too. Now, that's obvious for a big global company like Ericsson or Google. But it's also true for a smaller one. Not far from here, I interviewed a guy called Darius Stenberg. And he runs a small company that exports
dental alloys to make fillings for teeth to China. And his operations in China are run by a Chinese manager who previously lived for 11 years here in Sweden. So he speaks Chinese and he speaks Swedish. He knows how both think and both do business. That is one reason why Sweden needs migrants. And in this new global economy, the center of gravity is shifting east and it's shifting south as the rest of the world catches up with the West. People are increasingly moving in all directions. They're moving east as well as west. They're moving south as well as north. Many people move only temporarily. Where people can move freely like they can within the European Union, some people are becoming international commuters, like me. And very often these newly mobile people congregate in diverse cities, places like London, places like Silicon Valley, and increasingly Stockholm too. And the main economic benefit of all this mobility is precisely what makes it so controversial. That migrants are different. They may be more willing to do jobs that not enough local people are willing to do, like pick berries in the north of Sweden or care for the elderly. They may have skills that not enough local people have, like medical skills or the ability to speak Mandarin. Once they've moved once, they may be more willing to move again, and therefore to help the job market to adapt to changing conditions. And as all European societies age, young migrants are vital because a healthy economy needs a mix between dynamic young workers and experienced older ones. And in this new global economy, even successful places like Sweden will increasingly need to compete to attract the people with the skills and the attributes that it needs. And most governments in Europe are trapped in the past. They assume that everyone wants to move there and that their job is to keep them out. But other countries are seizing the opportunities of this new global economy. Places like Australia and Canada are competing to attract mobile workers. China too is increasingly a magnet for talent, not just for returning Chinese, but also for Westerners. So much so that some people in Silicon Valley are worried about a brain drain to Asia. And when the financial crisis hit in 2008, most countries restricted immigration further. But 3 countries went in the opposite direction: China, New Zealand, and Sweden. This month marks the 5th anniversary of Sweden's forward-looking reforms to allow businesses that can't find suitable local workers to hire people of all skill levels from across the world on 2-year renewable visas. It's a flexible, growth-friendly policy that is in tune with the needs of a small economy in a rapidly changing world. So whenever I was asked which country in Europe has the best immigration policy, I struggled to answer. Now I say without hesitation, it's Sweden. Now, as well as giving you the smaller picture of individual people on the move and the bigger picture of global economic transformation, the book provides rigorous analysis backed up by a wealth of empirical evidence from around the world. I've been around the world to talk about migration, and while there are differences in the debate across countries, there are also many similarities. One common fear is that migrants are taking local people's jobs and driving down wages. So I visited Israel to see what happened when the Soviet Union broke up and there was a huge influx of Russian Jews into an economy that didn't particularly need them and was completely unprepared for them. Was there mass unemployment and falling wages, as you might expect? No. After a few years of adjustment, unemployment was actually lower and wages were higher.
And you can find similar results from less extreme examples around the world. And there's a reason for that. It's because immigrants don't just take jobs, they also create them. They create them when they spend their wages, and they create them in complementary lines of work. So if you have Polish builders in Sweden, they create jobs for Swedish architects and for Swedish suppliers of building materials. And overall, studies show that migrants tend to have a positive impact on wages precisely because of those complementarities. And if you think about it, the fears that immigrants are going to take local people's jobs are a lot like the old worries that women working were going to take men's jobs. And of course, those fears were incorrect. Most women work now, and so do most men. Now, another common fear is that migrants are going to be a burden on the welfare state. But there's no evidence that even Sweden's welfare system, which is one of the most generous in Europe, acts as a magnet for migrants. You see that in 2004, when 3 countries opened their labour market to people from Eastern Europe, Sweden, Britain and Ireland, overwhelmingly people went to Britain and Ireland to work, and the few who came to Sweden came also to work, not to claim welfare. Now, it is true that unfortunately too many migrants here in Sweden do end up unemployed, but even so, a recent OECD study showed that overall migrants pay more in taxes than they receive in benefits and services. If you think about it, if migrants have been educated abroad, then Sweden is benefiting from their skills without having to pay for their education. If they leave again, as many do, then Sweden doesn't have to pay for their pensions either. And because Sweden's population is aging so fast, and because its workforce would otherwise be starting to shrink, newcomers are vital to ensure that all Swedes enjoy a decent pension and a decent healthcare in retirement. It is a problem, though, that unemployment rates in Sweden are higher among migrants and their children than they are among natives. Now, some people will say this is the fault of migrants themselves. They're lazy or they're unemployable. But generally that's not true. Because here's a striking fact. If you look at the daughters of immigrants who have strived to achieve a university degree, so they're clearly neither lazy nor unemployable, they have higher unemployment rates than local women do. Why is that? Well, no doubt part of the problem is discrimination. But I think a bigger obstacle is labour market rules that privilege insiders at the expense of outsiders. And these don't just exclude many migrants from jobs, they exclude young people too. Because you look, Sweden's record over the past few years, since the crisis, no other advanced economy in Europe has grown faster. At the same time, there is 8% unemployment, and youth unemployment is 24%. So that's a huge waste of talent. So I'm full of praise for Sweden's immigration policy. At the same time, it is in everyone's interests to make much better use of the talents of everyone here in society. Now, another common fear is that diversity undermines society. Some people on the left worry that there will be less solidarity in a diverse society, and therefore that people will be less willing to pay for the welfare state. But solidarity doesn't have to be based on ethnicity. In any case, people also support the welfare state because it provides social insurance. In fact, if you look across Europe, there is no evidence at all. There's no correlation between welfare spending and either the rate of immigration or the level of immigration in countries. Some people on the right, on the other hand, worry that diversity undermines national identity. But since most countries now define themselves in civic terms rather than in ethnic ones, that shouldn't be a problem either. After all, does Zlatan Ibrahimovic undermine Swedishness? On the contrary, in the 21st century, where 1 in 7 people in Sweden was born abroad, where 1 in 5
have foreign-born parents, a modern sense of Swedishness can and ought to embrace the fact that the society is diverse as a source of pride. I'm one of the few people in London who was actually born there, so I know firsthand that you can have a very strong sense of local identity and at the same time cherish London precisely because there are people from all over the world who share a connection to our city. So far from being a threat, diversity can be a huge asset. Coming into contact with different people broadens our horizons. It makes our cultural life richer and our food more interesting. And people's diverse perspectives and experiences help spark new ideas and businesses that drive economic growth and help rise everyone's living standards. Think about it. If there are 10 people in a room trying to come up with a solution to a problem, and they all think alike, then no matter how brilliant they are, their 10 heads are no better than one. But if they all think differently, then by sparking off each other, they can come up with new and better ideas. And that's true if you add women to an all-male corporate board, and it's true if you add people of foreign background to a group of exclusively local people. Just look at Silicon Valley. Nearly half of the startups were co-founded by immigrants working together with local people. Google, Yahoo, eBay, PayPal, YouTube, many more. Or look at Europe's most successful internet startup, Skype, a joint venture between Swedes, Danes, and Estonians. And in an advanced economy like Sweden, most value creation actually comes from solving problems, and therefore the value of diversity is potentially huge. But the benefits of diversity are not automatic. To spark off each other, people need to mix in school, at work, as friends and neighbors, and online. They need to speak the same language. They need to be open to listening and learning from each other, a two-way exchange. So, if the word integration means anything, it's not artificially trying to make different people the same. It's enabling everyone to participate fully in society, be different, and still belong. Now, there is lots that's positive about Sweden's migration experience, and also plenty of things that it could do better. But there's also a danger that things could take a turn for the worse. Sweden Democrats, as you all know, are in third place in the polls ahead of next year's elections. Now, your country's future will not be determined by Jimmy Åkesson's party. What really matters is how mainstream politicians and stakeholders respond. They can't afford to ignore a party that is supported by 1 in 10 Swedes. But the danger is that they will try to win back those voters by echoing some of the Sweden Democrats' lines. And then you risk a xenophobic race to the bottom. So it's vital that responsible politicians and respectable stakeholders take a different approach. For a start, don't be defensive. The Social Democrats were right to open Sweden's labour market in 2004 to people from Eastern Europe. The Alliance of its record as well, as I've explained. So don't disavow your good decisions. If you do, your supporters will be disappointed, your critics will blame you in any case, and neutral parties will question your judgment and your competence. Second, be honest about genuine problems and try to address them. You know, the interaction between a labour market that discriminates against outsiders and generous welfare rules allows the Sweden Democrats to claim wrongly that migrants are a burden.
So reform is a political imperative as well as an economic one. And you should sell reform as a way of giving everyone in society a better chance, not least Sweden's young people, not specifically to help migrants. Last but not least, you should respect voters' legitimate concerns, but not pander to their prejudices and misconceptions. I mean, the danger with parties like the Sweden Democrats is because their mix of policies, on the one hand, there's xenophobic nationalism and social conservatism. On the other hand, you know, there are pro-welfare policies which appeal to people on the left. So you've got this party which appeals to both sides of the political spectrum. And so opportunistic politicians of all stripes are tempted, or may be tempted, to try to emulate them. But it wouldn't just be wrong to scapegoat immigrants to try to win votes. The fact is, experience elsewhere shows it doesn't work. In my own country, Britain, in France, in the Netherlands, you see that appealing to xenophobia simply legitimizes the views of the Sweden Democrats. It doesn't undermine their support, it boosts their support. And then people say, well, why should we vote for a mainstream copycat? We might as well vote for the real thing. And then politics turns nastier. And eventually you can reach a tipping point where all parties are competing for anti-immigrant votes. That's what's happened in Britain, that's what's happened in the Netherlands. Please, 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 don't make that mistake. When it comes down to it, the debate about immigration is a debate about your future. What kind of country, what kind of world you want to live in. And it's vital that that debate should be based on facts, not prejudice. But it should be based on a positive vision of a Sweden that is open to the future and open to the world, rather than a negative vision of pulling up the drawbridge and trying to turn back the clock to an idealized past. Politicians need to dispel anti-immigrant myths. They need to tackle genuine concerns. Above all, they need to celebrate one of Sweden's biggest assets, the diversity of its people. Thank you. Tove. Well, I mean, there are clearly very different models about a labour market that you can have. You can have a very decentralised labour market like you have in Britain, and you can have a much more centralised system like you do have in Sweden. I think the important thing is too, first of all, don't impose excessive costs on hiring people, especially at lower wage levels. I think it's crazy, you know, we're in an open economy where, you know, we think work is a good thing, and yet taxes on labour are incredibly high. I think that is counterproductive, especially at the low level. And second of all, I think that you need to have flexibility, so that as conditions change, that companies are free to adapt. Because if a system isn't flexible, then people are going to be reluctant to take a chance on someone who they're not quite sure whether they're the right person for a job or not, and therefore they're not going to hire them at all.
And you can see that I know that many people on the left say, well, flexibility means lower wages, bad working conditions, it's terrible and insecure. Well, first of all, you can combine flexibility with security, as Denmark does. But more importantly, I mean, in a world that we're moving into, true security comes from having a diverse range of skills so that you can do many different things. 2, retraining throughout your life so that as the economy changes, so can you. And 3, having a labour market that works well so that there are plenty of job opportunities. So, and as I said, I think the argument for this should not be made in terms of we need to do this to boost employment and migration. I think you should argue it in terms that this is a way of making the labour market work better for everyone, especially young people, and a way of boosting growth and living standards. Well, I think if you had asked me that in 1985 and you said, when will we have freedom of movement in Europe, people would have said, never, it's never going to happen, and if it does happen, it will be the end of the world as we know it. And yet, now we have freedom of movement from Lithuania to Lisbon, from London to Leipzig, and it works very well. You see that only a fraction of people have moved. You see that it has not undermined the job market or destroyed society, as some people said. So I think that people should be able to move as freely as possible. Ideally, completely freely, but certainly as freely as possible. And I think we shouldn't be as afraid of that. I mean, I give the example, the gap in living standards between Romania and Sweden is actually greater than that between the US and Mexico. And you see that until the 1950s, there was basically freedom of movement across that border. And what you found is that people came temporarily to work and then left again. And only when they tried to close the border did you have this issue of illegal migration, because once people have crossed the border, if they think they can't come back again, they end up staying. So I think actually it's not. We've had it before, we have it now in Europe, and we ought to have it as widely as possible. Long. So in that sense, do you see it as important for policies to try and change the problems with the segregated living areas, or is that something that will solve itself with other policies? For example, as you said, the lower tax on work. Look, I think the first thing to say is that diversity is doesn't just exist because of immigration. There are people who are environmentalists, there are people who are Marxists, there are people who are libertarians, there are people who are gay and straight, there are men and women. There's all sorts, people who are deeply religious and people who are atheists. There are all sorts of diversity, even within an ethnically homogeneous society. So diversity exists anyway. So the idea of integration, which is that there is one form of Swedishness, and that therefore people who arrive need to conform to that one form of Swedishness, is just actually factually incorrect. Secondly, in terms of spatial segregation, well, I mean, it depends whether people are living apart out of choice or not. You find in many countries that rich and poor don't live in the same part of town. You find that there are gay parts of town, for example. You find that there are all sorts of different communities that exist. I think in a liberal, in a free society, people should be able to live where they want. For a society to function as well as possible, I think it's important that people mix. And there is a problem when people become entrenched or separated
for whatever reason. Well, I don't think that migrants deliberately try to live apart. I think it's natural when you first arrive in a country to try and live with people from a similar cultural background. They show you how the place works, they speak your language. And I think over time, if you look experience in most countries, people spread out, fit in, intermarry, and so on. I think many of the issues that people focus on as being either a deliberate rejection or a permanent phenomenon are transitional effects, and that things will change over time. Thank you very much for an inspiring presentation. I think there are many reasons why we don't have this word with open borders, and it seems as if, I mean, there are many reasons, but one thing is also definitely for rich countries to keep poor people out, or the bigger the economic differences are between countries or regions, the more restrictive is the immigration. And I guess in your vision is partly, this is the border should be more open anyway, because the flow will gain both parties. But do you also see a need for having a vision where really migration can reach its potential and so on? Do you also see the need for other reforms for making the world more just in a way, or trade reforms or other reforms in a way that the gap between the poorest countries and the richest countries are getting less? Let me be clear. I think the case for allowing people to move freely is not just economic. It's one of basic freedom and human rights. If you're privileged enough to be born in a rich country like Sweden or Britain, you can travel pretty much freely around the world, and you kind of take that for granted. And if you're unfortunate enough to be born elsewhere, you're expected to stay in the place that you were born. And if that place happens to be a poor place with very few opportunities, then your life chances are greatly restricted as a result. In effect, it's a controversial word, but it's a bit like a system of global apartheid. You have some people who can move freely and other people who are stuck in their place and can't move. And I think that that is morally wrong. I think, and if you look, the Universal Declaration of Human Rights says everyone has a right to leave any country, including their own. But what does that right mean if you can't enter another? So I think there's a very important moral dimension in all that, and one of the ways in which you can change that is to migrate. Of course, it's not the only one. I completely agree with you. That whether it is through free trade, whether it is through development aid, or whether it is through the efforts in people in emerging economies, that can change. And one of the most positive things about the last 15 years is you've seen incredible growth across the world. You've seen the rest of the world catching up. If you look, 7 of the 10 fastest growing economies over the past decade are African. So that world is changing, and it's a very positive thing. Thank you very much, Philippe. I'm going to switch to Swedish now, and I thank you for now. Då välkomnar jag panelen upp, som alltså är Tobias Billström, Sveriges migrationsminister, Ann-Marie Fransson, förbundsdirektör för IT- och telekomföretagarna, som jag tror ska få ta över Philippes mikrofon. Ja. Tord Ingesson, utredare och migrationspolitisk expert på LO, och Tove Lifvendahl, politisk chefredaktör på Svenska Dagbladet. Välkomna upp. Ska vi se att allting fungerar med tekniken bara. Jag kan berätta om själva upplägget. Tänkte jag att ni, som vi har pratat om innan, att ni får tala några minuter var och en till att börja med. Sen tänkte jag att vi börjar med att prata om arbetskraftsinvandring, som kanske känns som den hetaste politiska frågan just nu på området. Och så tänkte jag faktiskt släppa in publiken rätt så tidigt i den frågan, och sen så övergår vi till övriga migrationspolitiska frågor efter det, så att vi betar av det lite i taget, så vi inte samlar alla frågor till 3 snabba minuter på slutet. Så blir det mer tid för er. Jag tänkte börja med att ge ordet till Tobias. Varsågod.
ansökan. Men jag är inte nöjd. Tillsammans med Miljöpartiet så har regeringen presenterat förslag i syfte att ge fler verktyg åt Migrationsverket att använda när reglerna missbrukas och arbetstagare utnyttjas. Kraftfulla åtgärder. Men vi kommer inte att stänga dörren för dem som vi kommer hit att arbeta med kollektivavtalsakten. Den här remisstiden för förslagen har precis gått ut, så vi håller på att titta på svar och kommer att återkomma kring detta. Ja, jag tror att jag stannar. Tack så mycket. Jag ser fram emot diskussion. Då släpper jag in Ann-Marie först, tänkte jag. Varsågod. Gärna det. Ann-Marie Fransson heter jag och jag representerar alltså IT-branschen. Vi är ett bransch- och arbetsgivarförbund för IT-telefonsektorn i Sverige. Och IT-specialister är en av de kategorier som faktiskt, av de som har arbetskraftsinvandrat till Sverige, så är ungefär 20% IT-specialister idag. Och varför ser det ut så? Varför är det så att svenska IT-bolag då behöver helt enkelt utlandsfödda IT-specialister? Det är 2 skäl. För det första rör det kompetensförsörjning. Vi har en kompetensbrist. Och för det andra så rör det bättre affärer och tillväxt. Om jag får börja med kompetensbiten så är det så att vi har inte tillräckligt antal utbildade IT-specialister i Sverige. Vi har haft en brist i många år. Vi ser det tydligt nu. I början på 2000-talet så var det en nedgång i antalet sökande till IT-utbildningar. Och vi lider av det idag. Vi har inte en chans idag att i Sverige egentligen ha alla de programmerare, systemerare, vad det nu är, för att göra alla de IT-jobb som faktiskt görs hos svenska kunder. Vi är beroende av att dels anlita bolag, syster- och dotterbolag utomlands i Indien och dels få hit IT-specialister. Så det är ett rent kompetensbristproblem. Men det jag skulle vilja egentligen lägga fokus på här, det är den andra sidan, affärssidan. För det tycker jag är lite mer intressant. IT-sektorn är en global bransch. IT är lika i hela världen. En PC är en PC. Android är Android. Alltså utbildningen ser likadan ut. En IT-specialist kan jobba i Sverige, i Indien, i vilket land som helst. Och branschen är global. Och det betyder att vi kan liksom använda utbildade från andra länder och vi kan naturligtvis också sälja våra tjänster till andra länder. Och det gör den här branschen. Även små företag. Det som vi är vana vid att se, att stora företag etablerar sig utomlands för att börja exportera och man skapar kontor, säljer sina tjänster eller produkter och så vidare. Det gäller inte längre. Vi är i en helt annan global värld som vi ser det. Även små företag exporterar sina tjänster. Små företag, titta på spelbranschen till exempel i Stockholm. Är ju ett väldigt tydligt exempel på företag som kanske har 50 anställda och kunder i hela världen. De har inte möjlighet att etablera kontor i alla världens länder där de har kunder, inte en chans. Men de kan ju ta hit folk från olika länder i världen så att man där har en möjlighet att förstå kunden. Alla företag vill vara nära kunden, förstå kunden. Kunden ser lite olika ut i olika länder. Och kan man inte gå ut själv så kan man naturligtvis ta hit personer som jobbar här. Och det här gör ju att de personer som kommer hit till Sverige idag, dels så kommer de ju med sin kompetens, men lika mycket med sin kunskap om kulturer, språkkunskaper och andra saker som helt enkelt gör en tillväxt i företaget. Så det är det viktiga för vår bransch. Får be Tord komma in med ett perspektiv från LOs sida. Absolut. Jag tänkte det som Mattias sa när han inledde här, att ett långsiktigt mål ska vara liksom öppnare gränser. Då kommer jag faktiskt att tänka på när arbetsmarknadsprövningen infördes 1968 genom en enhällig riksdag, och då särskilt Folkpartiets motion i frågan, och då börjar de precis så där att det långsiktiga målet för världen och för Sverige är ett friare folkutbyte. Men, sa de, så som saken ser ut nu så måste vi införa en matchning mellan arbetskraftsinvandring och bristen, tillgången
behoven på arbetsmarknaden. Och sen så sa de någonting som jag tycker är väldigt fint, som jag brukar citera. Jag tycker de sammanfattade. Och de såg också den här biståndsutvecklingen, alltså, eller internationella solidariteten i arbetskraftsinvandringen, att man faktiskt kan lyfta människor ur det. Men då sa de så här att stöd och hjälp åt mindre utvecklade länder ska bäras av hela vårt folk och inte ensidigt drabba låginkomstgrupperna. Tvärtom, för dessa är en standardhöjning särskilt nödvändig. Och jag tycker att det sammanfattar det som Folkpartiet sa 1968. Det sammanfattar ganska bra vad jag brukar, alltså min egen ingång i frågan om arbetskraftsinvandring. Så att det här handlar ju inte om att man är emot gränser. Det finns ingen i Sverige som är för stängda gränser. Och det som har hänt sedan Folkpartiet sa det här 1968, eller när de sa det, då var ju den gemensamma nordiska arbetsmarknaden, då var den 14 år gammal. Ett fritt utbyte i Norden. Och sen var det svensk medlemskap. Och sen har det varit utveckling och utvidgning inom EU. Och nu är det nästan 30 länder som delar en gemensam arbetsmarknad i Norden, eller i Europa. Och det har ju både fungerat och inte fungerar. Och det finns problem där. Och det är väl där någonstans. Och sen så, nu vet jag att de senaste dagarna har varit ganska mycket fokus på det här med bristkoppling och sådär. Och den springande punkten där är väl vem som ska avgöra. För någon fattar ju ett beslut att någon ska få komma och jobba i Sverige. Man får inte lov att komma hit hur som helst bara, utan man ska ha en inbjudan. Det ska finnas ett beslut. Och vem ska ta det beslutet? Och är arbetsgivaren och eventuella motiv som arbetsgivaren har, är han den bästa på att avgöra det? Och det tror inte vi, och det är egentligen det handlar om. Jag får nog säkert lov att komma tillbaka till den senare. Det tror jag. Du ska släppa in Tove först och sen så blir det diskussioner mellan er. Ja, jag är jätteglad över att den här boken finns tillgänglig nu på svenska och jag hoppas att det är många som kommer att läsa den. När vi funderade och diskuterade hur vi skulle översätta titeln, så den är ju ganska rakt på engelska kan man säga, Immigrants, your country needs them. Och vi tänkte att ja, men det är ju liksom den här raka slutsatsen som vi också skulle vilja förmedla, och därför blev rubriken som den blev. Det är ju så att när vi berättar om vilken typ av land vi har varit och vilken resa vårt land har gjort, så glömmer vi ofta en viktig del. Och det handlar just om vilket bidrag in- och utvandrare har haft för Sveriges utveckling. Vi pratar mer i svepande termer och så säger vi att i början av förra seklet då var Sverige armt och fattigt och det var religionsförföljelse och mycket elände, och då flydde väldigt många människor över till USA. Och sen så kom vi på benen, vi upptäckte en massa bra saker, vi lyckades med hårt arbete, vilja och samverkan på arbetsmarknaden och allt detta bygga upp det här fantastiska landet som blev så framgångsrikt och blev en modell som andra människor uppskattade och beundrade. Och vi älskar den där berättelsen, vi berättar den hela tiden. Men vi glömmer att berätta att en väldigt viktig beståndsdel för att det där överhuvudtaget skulle kunna bli av var in- och utvandring för svensk del. Även de som utvandrade faktiskt, därför att de innebar direkta kärl av kunskap, kanaler av kunskap som kom tillbaka i floder av Amerikabrev, i hemform av hemvändande som kom hem med nya innovationer och utvecklade Sverige i alla möjliga aspekter. Men också de människor som invandrade till Sverige. Anders Jonsson är en av de som enträget har skrivit denna historia och försökt beskriva hur vi inte kan gå i en svensk affär utan att verkligen varenda sak vi plockar i är en del av detta. Och problemet med att vi inte har berättat den här historien, det är att vi nu, när vi har fått en väldigt politiserad diskussion kring de här frågorna, då är det som att vi måste lära oss det igen. Nu finns det vissa företag som jag tycker har släppts ur den här förlamningen, och det som tyvärr efter för mycket paternalism kring invandrings- och integrationspolitiken på 80-90-talet liksom hämmade utvecklingen. Vi blev för mycket inställda på att människor som kommer hit måste tas om hand. De har ingen egen förmåga. Vi ska ge alla möjliga omsorg. Eftersom vi ska ge så mycket så kan vi inte släppa in så många kanske. Men nu har vi många exempel som bara gläntar lite på dörren av vad det innebär att ta del av den kunskap som färdas med människor. IKEA är ett sånt praktexempel. Ni kan inte gå där utan att ni ser de anställda som har små flaggor, enkla saker på sina namnskyltar som indikerar att jag kan ett annat språk och jag kan hjälpa dig på det språket som du talar bäst. Eller som har en arbetsrotation därför att de innebär att just det som vi var inne på, eftersom arbetsmarknaden blir så flexibel så kan vi inte ha anställda som bara kan göra en sak. Om de arbetsroterar så lär de sig många moment och de får dessutom en förståelse för helheten av processen och blir dessutom mer värdefulla medarbetare. Eller Max, hamburgerrestaurangen som
går ut och gör en drive och vill hitta människor med utländsk bakgrund. Inte för att det är synd om dem, utan för att de vill expandera till andra länder. Och genom att skaffa sig då anställda som har kunskap om de länderna så har de ett försteg gentemot andra konkurrenter. Och det där börjar hända. Vi börjar också lära oss lite grann om det som är... Jag har i det här förordet lyft upp 2 stycken personer som har invandrat till Sverige och som har gjort insatser som jag tror när ni läser dem. Ja, det handlar inte om varifrån de kom, det handlar om vilka personer de är, men vi ska vara väldigt glada över att de kom just till oss. Jag skulle vilja säga att det vi har gjort, eller det vi har också glömt att gjort som vi måste börja göra nu, det är kopplingen mellan ditt ansvarsområde och Erik Ullenhags arbetsområde och arbetsmarknadsministerns område. Alltså den här kopplingen måste bli mycket starkare, för det är där vi stöter på, det är där vi kommer fram till det som gör att till exempel Sverigedemokraterna har så stort stöd. Det vill säga att vi har en jätteöppen dörr och det kan vi vara stolta över, men vi har väldigt hög tröskel sen som väntar direkt innanför dörren för att komma in till nästa rum. Och innan de här systemen lirar med varandra så kommer vi att ha problem att dra nytta av den kompetens och den resurs som finns. Jag tänker att på samma sätt som vi nu i 100 år har varit jättestolta över den svenska modellen, LO och dåvarande SAF och det här liksom fantastiska undret egentligen, så tänker jag att nu är tiden inne för att leta rätt på en ny svensk modell på det här området som kan bli lika outstanding, som kan bli någonting som också folk reser till. Vi har redan människorna här, så att det så att säga, och det, jag skulle önska att de där 17 000 blev många, många fler. Jag tror att det också kommer att den här utvandringen som vi har kommer också fortsätta, och den ska vi också ta vara på ett annat sätt. Men vi måste sätta oss ner och börja tala om hur den här modellen ska se ut. Och det handlar om att prata om saker som är svåra. Som handlar om att säga att vi kanske ska ha en väldigt öppen dörr, men vi kanske ska ha väldigt många olika rum som man kan gå igenom sen. Och trösklarna ser lite olika ut. Att hitta kontrakt som är möjliga att sluta med det här landet, som kan bygga på en intention att vara här för alltid. Inte så många som kommer som har det. Eller för en viss tid eller en viss roll. Och jag tror att det är möjligt. Vi har ju liksom gjort det här undret förut, så nu handlar det bara om att ta sig an det på ett nytt område. Tack. Jag tänkte vi drar igång diskussionen med någonting Tord sa. Du får gärna faktiskt utveckla det lite grann. Du avslutar med att säga att du tror inte att det är arbetsgivaren som är mest lämpad att bestämma vem som ska få komma hit. Vi hade ju system tidigare där det var Migrationsverket efter att ha rådgjort med arbetsmarknadens parter. Och det vi kan se, vi hade ju en betydligt mindre arbetskraftsinvandring då. Ser du en återgång till de betydligt mindre volymerna, om vi säger så? Förlåt. Men eller hur ser du framför dig att det ska fungera framöver? När det gäller arbetskraftsinvandring som vi hade i det gamla systemet då, som egentligen såg ungefär stort sett likadant ut mellan 1968 och 2008, så var det ju faktiskt fler arbetstillstånd som beviljades i det gamla systemet än i det nuvarande systemet. Det är jättesvårt att jämföra arbetstillstånd över tid, därför att det händer flera saker. Dels så bestämmer man vilka grupper som behöver ha arbetstillstånd, vem som inte behöver ha det. Om artister och idrottsmän som kommer hit och ska vara ett kort tag behöver vara eller inte. De här stör statistiken. Samma sak, EUs utvidgning var en sån stor sak. I det gamla systemet hade vi exempelvis någonting som var säsongsarbetstillstånd som var på 3 månader och så fungerade det ganska dåligt. Och där var det ju framförallt då Polen och Baltikum som fick arbetstillstånd. Och det försvann ju sen när man gjorde om. Först försvann det när de gick med i EU. Så att det är svårt att jämföra arbetstillstånd över tid. Men det var ju fler som fick arbetstillstånd i det gamla systemet än i det nuvarande. Att det sen gick ner strax innan man bytte, det förklaras av 2 saker. Dels EUs utvidgning, och det andra var att man slöt upp och bevilja arbetstillstånd för bärplockning. Man gjorde det i början av 2000-talet och så gjorde man det inte, och sen började man igen. Och då var de här och arbetade istället med här på turistvisum, och det fungerade inte alls. Så att det är inte så att det behöver bli färre arbetstillstånd, och det är inte det som det handlar om, utan det handlar om istället är att det är 2 saker. För det första så ser vi att arbetsvillkoren för de här som kommer hit och arbetar, arbets- och levnadsvillkoren blir rent ut sagt urusla när arbetsgivaren får avgöra. För arbetsgivaren har något helt annat, ofta har något helt annat i mål än att hjälpa någon eller någon särskild kompetens han behöver, utan det är billig arbetskraft man ser. Och
Det andra är ju att man faktiskt riskerar att utlösa en lönekonkurrens. Och då är ju den lönekonkurrensen där det redan finns ett överutbud av arbetskraft. Och det här menar jag, Philippe i sin bok kan argumentera annorlunda. Jag noterade att Borjas är ju en amerikansk professor vid Harvard. Han är väl den som är mest omnämnd i Philippes bok. Och han är då en som studerar och menar att det finns ganska stora löneeffekter på invandring. Och jag menar att det där är ju på väg att bli nästan den mainstream-idén när man tittar på migrationens effekter. Den senaste studien som är rätt intressant, om man tycker att det här är jobbigt och man ser för mycket etniciteter där, då kan man se en norsk studie som är gjord av det norska arbetsmarknadsdepartementet, Frisch-centret, 6 veckor gammal tror jag. Och där har man tittat på svenskarnas effekt på de norska ungdomarnas arbetsmarknad. Och där ser man just den här lönepressande effekten. Och man ser att de branscherna där svenskarna är överrepresenterade hänger inte med. Och man ser att de norska ungdomarna får svårare att få jobb. Så att den finns där och den är rätt jobbig att prata om. Men jag ser ju framförallt inte etnicitet där, utan jag ser klass istället. Ja. Så att det behöver inte bli en minskning av antalet som kommer hit, men vi ser att de som kommer hit får bättre villkor med vårt förslag som vi har lagt också. Ja. Ann-Marie. Jag håller inte med, som du kanske förstår. Vem skulle kunna avgöra behovet i ett företag om inte arbetsgivaren? Vi pratar om arbetskraftsinvandring, tycker jag. Det går inte. Det kan inte staten bestämma. Det kan inte facken bestämma. Utan det är ju den enskilda arbetsgivaren som vet om jag har en behov av en person med de här kunskaperna, med den här språkkunskaperna, med kännedom om den här marknaden. Och det är det som måste avgöra, tycker jag. Och vi anställer ju självklart till kollektivavtalsreglerade anställningsvillkor. Så att det är inga konstigheter med det, tycker jag. Och jag tycker det är lite konstigt att vi så gladeligen köper elektronikprylar som är tillverkade i lågkostnadsländer här i Sverige. Men om vi tittar på tjänstesektorns behov av samma sak så får vi liksom inte använda det i Sverige på samma sätt. Så att det är lite konstig historia där, tycker jag. Men det är arbetsgivaren självklart som kan avgöra vad företaget behöver, vilken kompetens. Får jag se på in Tobias först bara. Du har 2 argument från Tord här. Dels villkoren blir usla på många håll och dels så riskerar man en lönekonkurrens där lönerna drivs neråt. Hur ser du och regeringen på det? Ja, alltså först och främst tror jag att det är viktigt och jag märkte igen vilket tryck det blev nu när den gick igång för att jag ska moderera min stämma. Jo, så här, när det gäller den första delen av det som Tord tar upp så tror jag att det är viktigt att slå fast att vi är ju fullständigt eniga om att det är klart att människor ska ha bra villkor när de kommer till Sverige. Det är ingen som vill att människor ska bli utnyttjade och ingen som tycker att det på något vis är acceptabelt att människor blir dåligt behandlade, utan löner och socialförsäkringsvillkor ska vara exakt de samma för den inhemskt arbetande arbetskraften som för de som kommer från ett tredje land. Och sen ska man säkerställa att det verkligen blir på det viset. Och här fyller ju då naturligtvis också fackföreningarna en väldigt viktig uppgift. Men det är ju angeläget då att peka ut att det är inte så att arbetskraftsinvandringen, som det ibland har påståtts i debatten, är upphovet till att det finns dåliga villkor i vissa branscher. Ett tag var det väldigt populärt i den här debatten som vi har haft nu under ett par år och hänvisa till en undersökning som hotell- och restaurangfacket hade gjort som då sades visa det här omfattande missbruket eller det omfattande utbredda dåliga villkor. Men det vet ju alla i det här rummet som har hum om den svenska arbetsmarknaden, och det är samtliga här inne, att villkoren när det gäller hotell och restaurang är generellt sett någonting som vi måste ifrågasätta. Det är ingenting som arbetskraftsinvandringen har skapat, utan det förekommer tyvärr problem inom den här branschen. Och då är ju frågan om de missförhållanden som man upptäcker när man går ut och gör inspektioner från fackföreningarnas sida, har de ett upphov i de här generellt dåliga villkoren eller är det arbetskraftsinvandrarna som är specifikt utsatta? Och då visade det sig ju att när man går in och tittar på vad som döljer sig bakom de här siffrorna så kunde det visa sig att det var ju samtliga på arbetsplatsen som var illa behandlade. Det var inte bara arbetskraftsinvandrarna. Så jag är väldigt tacksam över att den där rapporten inte längre spelar den väldigt framträdande rollen som den gjorde ett tag i debatten, för jag tyckte den förde diskussionen i helt fel riktning.
När det sen gäller lönekonkurrensen också, bara ett kort svar, så tycker jag att OECD, när de gjorde sin stora undersökning för ett par år sedan utav den svenska arbetskraftsinvandringsreformen, sin utvärdering, väldigt tydligt slog fast att det fanns inga tecken på att den här reformen hade lett till lönedumpning. Det var väldigt tydligt så. Det finns naturligtvis andra diskussioner som vi kan ta när det gäller EU-medborgare och andra branscher. Men när det gäller arbetskraftsinvandringsreformen från 2008 så kan inte jag se att idag finns några belägg för de här påståendena. Och i övrigt så ansluter jag också till det här synsättet att det blir väldigt svårt att tänka sig en annan situation än den där arbetsgivaren faktiskt vet vilken typ av kompetens som man vill ha. Det finns skäl till att människor har gått ut i debatten och sagt det som behöver sägas. Arbetsmarknadsprövningen var föråldrad. Den funkar i ett system med jättestora företag med enorma HR-avdelningar. Ja, det är klart att de hade ju inga problem att ta sig igenom byråkratin. Men i ett modernt samhälle och med en modern arbetsmarknad och en globaliserad värld så måste man arbeta med andra typer utav migrationsregler och annan typ av tillämpning. Härav arbetskraftsinvandringsreformen 2008. Tack. Jag släpper in dig igen, Tord, men skicka gärna med just en fråga om det sista som Tobias sa där. Att om du har en arbetsmarknad med många småföretag som kanske behöver väldigt specifika kompetenser, funkar det verkligen att det ska passera Migrationsverket varje gång man ska göra en anställning? Det måste ju passera Migrationsverket i alla fall, även i dagens system. Och jag vet ifrån regeringen så var det en önskan att det här skulle vara ett flexibelt system, men jag ser ju inte att det är det. Jag ser ju snarare att dagens system där Migrationsverket är upptagna och försöker verkligen att sålla ut de här fuskarna, det gör ju att handläggningstiden på en ansökan ifrån det här lilla företaget ligger på uppemot ett år. Och det är ju inte därför att teknikbranschen ställer till det för dem, utan det är för att Migrationsverket sitter där med LOs, det är städföretag och det annat där man liksom vet att man känner på sig att det här är inte schysst, det är bärbranschen och så vidare. Jag vet inte hur många handläggare Migrationsverket har, jag har hört mellan 80 och 120 och det är det de gör, de sitter med LOs områden där. Och istället så har man ju det som arbetskraftsinvandring för en dataspecialist var ju enklare i det gamla systemet. Det gick ju fortare. Det är, precis som Tobias sa, ungefär 17 000 arbetstillstånd. De här kan man dela upp i 3 lika stora delar, i alla fall 2012. En del är ju då de här specialisterna, akademiker, och där är den enskilt största gruppen indiska dataspecialister. Och när vi har följt den över tid så ser vi inte att den ökningen som har varit kan förklaras av att man gjorde om regelverket. Det gick bra i det gamla systemet också. Den andra tredjedelen är ju de 6 000 bärplockarna som här på arbetstillstånd. De har ju inte heller påverkats av den här omläggningen, utan de kunde komma i det gamla. Det som har hänt är ju att man har öppnat då på LOs områden, framförallt där det råder brist. Och då är ju en fråga där då, kan de här företagen som har brist få Migrationsverket eller Arbetsförmedlingen och kan de få dem att förstå det? Jo, det tror jag. Det gick i det gamla systemet och jag tror det går idag igen. Och jag tror att om man driver ett litet företag så är man inte behjälpt av dagens system. Då måste man hyra in den arbetskraften via någon annan i sånt fall. Det andra är ju också att det är ju inte svårare än att få ett lån hos en bank där man också måste bevisa att man är seriös och att det här liksom, det här kommer att fungera och så vidare. Tvärtom så tror jag att det skulle, för de arbetsgivarna som verkligen har en arbetskraftsbrist och har genuina problem att rekrytera skulle få det lättare i ett annat system där faktiskt staten går in och styra bort och redan grovsålla bort de som har något annat än en brist på arbetskraft och frigör resurser på så sätt. Det verkar som att Ann-Marie som företräder en av de här branscherna inte håller med dig trots allt. Jag släpper in dig igen, Ann-Marie. Sen släpper jag in några publikfrågor också efter det. Just i det här fallet håller jag med dig när det gäller Migrationsverkets handläggningstider som är ett enormt problem för vår bransch. Och det tar alltså att ha en handläggningstid uppemot ett år är helt oacceptabelt för de här företagen som måste snabbt ut på en global marknad. Det är förfärligt tycker vi. Och en annan grej som vi gärna skulle vilja se, det är ju alla de studenter som gör sin master här i Sverige. Mycket inom IT men även inom andra områden, att de får en chans att stanna direkt, att deras uppehållstillstånd kanske kan vara kvar ett år innan så att de får chans att söka jobb. För vi har ju bidragit till utbildningen och det är ju självklart att de ska jobba här för oss.
Tack. Då tänkte jag släppa in lite frågor om just arbetskraftsinvandring. Sen ska vi prata lite övriga migrationsfrågor tänkte jag på slutet. Men om vi kör några snabba frågor om just detta ämne. Det finns en fråga längst bak där, ser jag, Hanna. Förlåt, vi behöver en mikrofon för att vi filmar också, så det måste komma med. Du kanske får ta ett steg framåt också för att mikrofonen ska räcka. Tack. Jo, jag sa just att mitt namn är Tove Lifvendahl och jag är entreprenör. Och jag har en startup och det kan ta upp till ett år, precis som du säger. Vi har jätteproblem. I startup-världen så har vi en liten grupp där vi pratar om just detta. Och jag tycker det är så tråkigt att en av de sakerna som diskuteras som ett riktigt hinder för tillväxt och varför folk ska stanna här eller inte eller flytta till Silicon Valley är Migrationsverket. Och ett år må vara ett problem. Det som jag tycker är svåra, det är att jag vet inte om det är 6 månader, 9 månader eller 18 månader. Så jag kan inte säga till mina anställda, det kommer att ta 9 månader. Det kommer ta kanske någonting. Det betyder att det är mycket mer värt för dem att ta ett jobb någon annanstans där de vet att processen kommer ta en viss tid. Så att, jag har varit beredd att acceptera ett år om jag åtminstone visste ett datum. Så tack för att du tog upp de frågorna. Tack. Ska vi samla ihop några till samtidigt? Är det någon mer som vill köra direkt? Annars släpper jag in Tobias Billström på den här faktiskt först. Och så får ni andra tänka ut fler frågor så länge. För att det är faktiskt Tobias som är ansvarig minister för Migrationsverket. Så är det, exakt. Och det här är ju en av de frågor som vi har lagt ner mest tid på inom ramen för det reformarbete som vi har bedrivit visavi Migrationsverket, det vill säga styrningen av Migrationsverket. Därför att jag har också under mina resor runt om i Sverige och jag har besökt många arbetsplatser och pratat med många företagare, många arbetsgivare som har velat ha människor hit till Sverige och som sedan då har upptäckt att det tar lång tid. Och därför så har vi då talat om för Migrationsverket från regeringens sida i de instruktioner som vi ger att man måste arbeta med att ta ner handläggningstiderna. Och det måste man göra samtidigt som man då garanterar att människor får bra villkor. Och jag måste säga att jag tycker att man nu börjar hitta rätt bra metoder för detta. En sån har ju varit att satsa mer på digitalisering. För en av de saker som Tord inte nämnde, och det kanske inte riktigt i din uppräkning var nödvändigt heller, men det hade kanske adderat till bilden, det är ju att väldigt många fortfarande inkommer med pappersansökningar till Migrationsverket. Och det inser ju alla och en var att för det första så tar det betydligt längre tid att processa sådana ansökningar rent generellt. För det andra är det mycket lättare att göra fel. Och fyller man in så här ansökan fel så hamnar man, och det räcker med mycket, mycket små, jag ser att du nickar där längst bak i salen som ställde frågan innan, så hamnar man underst i högen. Med påföljden att man då förskjuts bakåt i kön. Utan att man säkert vet om det, det är möjligt att det är på det viset, det kan jag inte svara på. Men det spelar mindre roll. Det viktiga är att man måste ha en ny modell, någonting som är mer idiotsäkert, som gör att man inte kan göra fel när man fyller i de här blanketterna via nätet. Och det arbetar Migrationsverket med. Förhoppningsvis så kommer det här kunna bidra till att ta ner handläggningstiderna ytterligare. Men när detta är sagt så vill jag ändå gå tillbaka till det som var den huvudfråga som väcktes här från Tords sida tidigare om arbetsmarknadsprövningen. Ja, att återinföra arbetsmarknadsprövningen, det är inte någonting som kommer förhindra utnyttjandet av människor. Det finns överhuvudtaget ingen koppling mellan de här frågorna. Det har framställts så i debatten. Ja, om vi bara går tillbaka till den gamla modellen där parterna sitter ner snyggt och prydligt. Länsarbetsnämnderna har vi avskaffat och jag vet ingen om det finns inget politiskt förslag som jag har sett att återinföra dem. Men oavsett vilket så ska då sitta ner och ha den här diskussionen med Migrationsverket. Så löser vi frågorna. Det är inte så. Människor kan fortfarande utnyttjas i ett sådant system. Utan det riktigt viktiga, det är de åtgärder som vi har föreslagit från regeringens sida för att ge Migrationsverket verktyg att hantera detta. Och en kort uppräkning då bara, det är ju då efterkontroller. Det är en straffsanktionerad uppgiftsskyldighet för arbetsgivare vad gäller anställningsvillkoren. Man lämnar man felaktiga sådana så kommer man i framtiden att kunna straffas enligt brottsbalken. Det är en direktåtkomst från Migrationsverket till vissa andra myndigheters register som till exempel Skatteverket, Kronofogdemyndigheten, Försäkringskassan för att kunna säkerställa då på ett snabbt och bra sätt huruvida personen i fråga som vill ha hit någon är en schysst person helt enkelt. Och slutligen då kompletterade återkallelsebestämmelser så att vi har någonting att sätta in för det fall att man faktiskt inte har lämnat korrekta uppgifter från första början så man kan återkalla tillstånd. Den här
portföljen eller paletten av åtgärder är mycket, mycket mer effektiva än arbetsmarknadsprövningen, en återinförd sådan. Och kommer säkert att säkerställa, tror jag, att vi får mer av ordning och reda på det här området. Och det behövs naturligtvis. Det är vi ju alla eniga om här i panelen. Vi vill ju att alla som kommer ska få de villkoren som är utställda i erbjudandena. Tack. Tove vill ha ordet också. Men det finns någon som vi har glömt att diskutera när vi pratar om vem det är som är bäst på att avgöra liksom det här. Är det arbetsgivaren eller är det liksom, ska det här göras i samråd med facket och sådär. Men vi har ju också migranten, den arbetssökande, som också tycker jag måste ha en säg i detta. Om det finns ett erbjudande eller finns en idé om att jag kommer att kunna göra mig anställningsbar, så tänker jag att det är rimligt att en sån person får chansen. Och det är därför jag tycker att vi måste komma tillbaka till den här frågan om det finns någonting mellan 1- och 0-läget som skulle kunna bli en svensk modell. Jag är inte säker på, nu måste jag liksom ta lite spjärn här åt höger så ni har någonting att bollas mot. Men om vi säger så att alla som kommer hit ska kunna leva på kollektivavtalsenliga löner och de hålls uppe väldigt hårt, då kommer vi också säga att en hel del av människorna kommer aldrig komma in på arbetsmarknaden i Sverige. Och det blir ett hyckleri faktiskt. Och det tycker jag att man måste ta och liksom diskutera. Hur gör vi om vi säger att nej, vi vill inte ha människor som jobbar till rätt låga löner i Sverige därför att det är på det sättet de kan konkurrera. Då har vi också sagt att då är det bättre att de stannar utanför. Nu stundar jultider och vi kommer alla att ge pengar åt olika håll till människor som behöver det i världen. Men vad är, om det är så att de människorna som behöver de pengar som vi skickar iväg med 90-konton åt alla håll, helst av allt skulle få vilja ha en chans att pröva sig på en annan arbetsmarknad, är det kanske inte det bästa vi skulle kunna ge. Och där tror jag att, återigen, då kan man inte ha system som säger att antingen är du inne med full association eller också är du ute. Utan där måste faktiskt Sverige, tycker jag, erbjuda möjligheten att ha en annan typ av associationsgrad. Klassamhälle vill inte du ha, säger du. Jag kan tänka mig ett klassamhälle om det kombineras med hög social mobilitet. Om det är så att det är möjligt att komma till ett land och börja långt ner men ta sig någonstans, då är jag beredd att acceptera ett klassamhälle. För det är bättre än ett kastsamhälle när alla stannar kvar i samma position utan möjlighet att förändra sitt liv. Och just nu har vi skapat lite av ett kastsamhälle i Sverige. Jag tänkte släppa in en publik för ett tillfälligt där, men jag känner att Tord måste nog få komma in emellan där. Det är ovanligt att någon företräder ett klassamhälle, så jag tänkte nu får du chansen här. Nej, men alltså det finns ju så många aspekter av det här. Det finns, nu har vi har knappt 10 minuter kvar, men jag tror att, alltså för först när det gäller social rörlighet, jag delar inte din bild att dagens system är ett kastsamhälle. Jag delar att det är ett klassamhälle, men inte att det är ett kastsamhälle. Jag vet inte, men jag har ju läst också, det är säkert du också gjort, jämförelser som säger att den sociala rörligheten är ju tvärtom ganska hög i Sverige. Och min bild, det är ju att alltså det sänkte insteget, alltså ett jobb till lägre lön och lite sämre villkor som man har tänkt att man ska ta, det blir ofta det enda steget som arbetskraften tar. Utan man kliver in där, sen kommer man ingen annanstans, utan det är där man står. Och det förklarar i sånt fall skillnaden mellan den positiva sociala rörligheten, att den är större i Sverige än i USA. Och sen var det en hel mängd andra frågor också, men jag tycker jag har pratat en hel del. Så att jag ska släppa in Katarina Novak här i publiken. Hej, tack för ett jätteintressant seminarium. Det här är verkligen viktiga frågor som ni tar upp här. Och Katarina Novak heter jag, vd för SLA, Skogs- och lantarbetsgivarförbundet. Och våra företag är naturligtvis oerhört beroende av människor från andra länder för att vi ska kunna skapa tillväxt. Och skälet till det är att vi drar inte från Sverige utan vi finns kvar. Skogen och åkrarna tar man inte under armen och sticker iväg med. Vi har ju arbetskraftsinvandring på 2 olika sätt kan man säga. Dels de som kommer från tredje land där man behöver ansöka om arbetsuppehållstillstånd, och så har vi den här fria rörligheten i Europa. Och egentligen hos oss är det mest vanligt förekommande att man kommer från andra länder i Europa och använder sig av den möjligheten. Men om vi håller oss till den här reformen som skedde då 2008, så vill jag ju säga att för oss har ju det här varit en otroligt bra reform. Alltså vi bejakar verkligen den. Det är, och som sagt, arbetsgivaren som måste få bestämma
vem och när man vill anställa så att säga. Men jag har några, och de här förändringarna som Tobias Billström angav, de är ju bra. Vi bejakar att det ska bli efterkontroll och lite sådana saker. Däremot så skulle jag vilja se förändringar i några andra delar som faktiskt skapar lite missförstånd hos oss i alla fall. Och det är att i lagen så står det att skälet för uppehållstillstånd och arbetstillstånd ska prövas mot ett anställningserbjudande. Och då tycker inte jag att själva blanketten behöver heta anställningserbjudande, för det har skapat väldigt stora missförstånd för våra företag som erbjuder arbete åt folk från andra länder. Sen en annan sak som jag kan tycka är lite konstig, det är om det kommer hit en person ifrån ett annat land, så kan man när som helst och hur som helst be att få en A-skattesedel utav Skatteverket. Skatteverket prövar inte om den här personen har arbetstillstånd eller uppehållstillstånd. Och då en liten arbetsgivare som ger ett arbete till en person som kommer med en A-skattesedel och tror att det här har någon annan myndighet kontrollerat, kan ju göra bort sig rejält. Det är ju brottsligt att anställa en person som inte har arbetstillstånd till exempel. Så det tycker jag också att man kan, i den här kopplingen mellan myndigheterna, så tycker jag att Skatteverket ska kontrollera om de har rätt att arbeta här faktiskt. Sen kan jag också tycka att den här perioden, för att undvika det, för det är klart, man kan inte säga att alla arbetsgivare är små guldgossar och sköter sig i alla lägen. Vi sitter ju i tvisteförhandlingar för svenskar som bor här eller boende i Sverige och som arbetar hela tiden. Och då menar jag att om en person som kommer från ett annat land och råkar illa ut, då ska det finnas ordentligt med tid för den personen att söka ett annat arbete under tiden som det här arbetstillståndet gäller. Därför då behöver man inte vara så utelämnad till en situation som kanske inte är bra. Tack. Rebecka där på andra sidan. Bakom här. Tack. Jo, det är ju många som har nämnt tiden här, och jag tror den är viktig också för de som kommer som nyanlända. Alltså just den här perioden från att man anlänt till att man blir etablerad i samhället är ju oerhört viktig, både för psykisk och fysisk hälsa. Och då funderar jag på, Myndigheten för yrkeshögskolan kom ut med en rapport här i november där man på länsnivå väldigt specifikt och detaljerat talar om precis vilka kompetensbehov som finns de kommande 3-5 åren på länsnivå. Och då undrar jag, hur arbetar man då med att den här informationen är ju oerhört viktig att kommunicera till de som sitter och söker arbete eller till exempel är intresserade av att arbetskraftsinvandra till Sverige. Hur jobbar ni med de siffrorna och att kommunicera ut dem? Ja, ta de frågorna. Vem vill svara först på vad? Det känns som flera av de här är närmast ställda till dig, Tobias. Om migration. Ja, exakt. Och en del av dem är ju ganska så tekniska. Jag ska nog säga så att en del av de här får jag nog ta med mig. Till exempel de här frågorna om avskattesedel och så vidare. Däremot kan jag ju konstatera att när vi nu ger möjligheten att för Migrationsverket få direkt åtkomst till register, så är det möjligt att en sån situation som den du pratar om kommer att kunna förebyggas i alla fall det hållet. Men jag vill gärna titta närmare på detta. Och vad beträffar den här omställningsperioden, så är det ju så att man får ju hela tiden fundera över hur man bygger de här systemen så att de hänger ihop. Och även där tycker jag att det är viktigt att fundera igenom det som du tar upp, så att man inte skapar en situation där det helt enkelt blir så att det som vi har byggt upp, det vill säga det som ligger till grund för varför du får lov att vistas i Sverige, är ju att du har ett arbete. Och det blir ju lite märkligt så att säga om du ändå får lov att stanna kvar. Det är ungefär som de förslag som ibland har dykt upp om att människor ska ha permanenta uppehållstillstånd från början därför att de en gång har blivit antagna som arbetskraftsinvandrare. Det blir ju lite märkligt när grunden då för varför man fick vistas i Sverige bortföll, så ska man ändå få lov att stanna kvar permanent. Det kan jag tycka inte riktigt hänger ihop. Och som sagt, vad det här med anställningserbjudandet på blanketten ska jag också ta med mig. Frågan här om yrkeskompetens och arbetsförmedling och så vidare faller lite in under andra statsråds ansvarsområden faktiskt. Men det jag kan säga är att jag tycker att man kan notera att på vissa områden har man ju blivit mycket, mycket bättre än vad man var för bara några år sedan. Tittar man på människor idag som kommer till Sverige som till exempel har vårdkompetens, så finns det ju väldigt bra utbyggda rutiner vad gäller landstingen runt om i Sverige för att fånga upp de människorna.
och se till att de kommer in på arbetsmarknaden. Så jag tycker att man kan säga att det har skett förbättringar, men det är inte alls så bra som det behöver vara, i synnerhet inte eftersom vi vet att många människor tyvärr fortfarande befinner sig på ett ställe i landet där de har så att säga hamnat under asylprocessen, medan jobbet kanske skulle finnas någon helt annanstans i Sverige. Så det är en rätt stor utmaning. Och bara avslutningsvis också, arbetskraftsinvandringsreformen är ju det som jag kanske är mest stolt över som statsråd under hela den tid som jag har suttit i regeringen. Jag kan liksom notera att 2005 så beviljades 3100 förstagångsansökningar och 2012 17 000. Det är klart att det är en väldigt tydlig utveckling uppåt, men den är, som jag sa tidigare, beroende delvis på den ekonomiska krisen och delvis beroende på andra faktorer som vi har pratat om, bland annat att det finns rätt många andra attraktiva länder där ute för arbetskraftsmigranter, fortfarande väldigt begränsat till sin karaktär. Det vore naturligtvis intressant om nu konjunkturen vänder uppåt och se om det här antalet kommer att expandera. Men det vet vi ännu inte. Så är det. Tack. Jag måste släppa in er. Är det så att Philippe måste... Är du på väg, Philippe? Philippe has to go now, so please. Yeah. Sorry, I have a plane to catch, but well, I'm sure it was a very interesting debate. I didn't understand a word of it, but I'm sure it was great. I just want to say thank you very much again to the panel and to Forrest and to all of you here for this very important debate. And I hope that in next year's crucial year for Sweden, with the elections coming up, that you fight the good fight in favour of immigration and don't allow yourself to fall into the trap that other European countries have fallen into. Positive message based on facts, addressing the real issues. Thank you. Jag ser att klockan är faktiskt 1:30 nu, så även om jag hade lovat att ge ordet till några till här så tror jag att vi får hålla tiderna där ändå. Så jag vill bara tacka alla inblandade så väldigt mycket. Jag har några talarpresenter här. Jag vill tacka publiken för att ni ställt intressanta och bra frågor. Och om ni vill att vi ska fortsätta bedriva en bra och intressant verksamhet här på Fokus så får ni gärna köpa lite böcker på vägen ut. Det finns många böcker som är gratis också för all del, men låt inte det hindra er från att köpa dem. Mycket humant prissatta böcker som finns på vägen. Tack för att ni kom allihop.